Hej, välkommen till Crash Bandicoot 4, It's About Time! I fallet så blev vi klara med denna dimensionen då, Bermugulus Orbit. Vi klarade av banan A Hole in Space. Och idag ska vi gå vidare till nästa dimension, The Snacks Dimension, som utspelar sig 3023 i framtiden då alltså. Och ja, vi ska köra en bana som heter Food Run är väl tanken. Ja, det verkar vara en futuristisk värld helt enkelt. Lite som i Crash 3. Där finns också lite sådana här banor. Så ja, kommer det kännas lite... man kommer få lite flashbacks kan jag tänka mig. Whoa! You said it, Crash. We can meet with the others after we've explored. Now, which way are the food trucks? Okidoki. 171 lådor. Trevligt. Så, yes, jag fick jag båda där. Ja, det fick jag. Nice. Så 171 lådor, det är ganska mycket, men det ska nog kunna lösa, tycker jag. Men ja, jo, man känner sig lite nostalgisk. Eller ja, nostalgisk är väl kanske lite att ta i, men det känns ju att det här är en värld som, ja men, man är bekant med det här liksom, från Crash 3. Och här borta har vi en hidden gem. Den var ju, ja hopp, där dog vi direkt. Den var ju inte så svår att hitta så, men vänta, har vi kvar den nu då eller? Det vet jag faktiskt inte riktigt. Jag har lite, jag är inte helt säker på hur det där funkar faktiskt, men ja, vi får se, vi kanske måste ta den igen. Eller? Nej, den är inte det. Då är det lugnt, då är det bara att köra på. Okej, okay, då ska vi se här. Let's go, sådär någonting. Oj, där är en låda, härligt. Jag antar att det är en fiende. Så, vi får vara lite försiktiga. Vi låter väl den sprängas. Så boom, och så gör vi så, bam. Get wrecked, oj, oj, vi sniper lådan där borta också. Så där fortsätter vi. Jag började klippa lite där, men jaja. Checkpoint. Trevligt. Är det här, ja precis, det är slow motion. Så det kan ju vara bra att använda, men oh, det här kommer bli lite svårt. Det här kanske? Jajamän, perfekt skulle jag vilja kalla det där. Okej, okay, vi får titta framåt. Vi har lite fler såna här food trucks. Easy peasy. Oh, det där är lite läskigt, men vi klarade den gången i alla fall. Mm-hmm, då åker vi uppåt. Och ännu en checkpoint. Ja, jag menar, jag tackar inte nej till det, såklart, men ja. Får vi hoppa över hit? Och hopp! Och så måste vi hoppa, ja just det ja. Oh, det var TNT där ja. Ja, det skulle vi ju inte. Då skulle vi inte gjort sådär kanske, men ja. Kom igen nu. Så. Det gäller väl bara att gå bort då. Bort med dig. Mer TNT. Okej. Okay. Easy peasy. Så kanske, ännu en sån. Vi vill ju bara springa bort just nu. Oh my god. Oh my god, vilken save. Det där var det sjukaste jag gjort alltså. Shit alltså, ja. Ännu en checkpoint. Trevligt. Okej, okay, ja det är väl bara att gå. Oh, man skulle springa på väggen här ja. Ja, det make ju faktiskt lite sens. Ja. Så. Oh my god, det här är lite svårt men nu är vi framme. Gött. 35 lådor hittills. Och ännu en checkpoint. Det är ju väldigt många checkpoints. Men det är väl, ja, varför inte liksom. Okej, TNT. Jag tror vi vill göra så. Precis. Och så vill vi bort nu. Jajamän. Okej. Lite TNT hoppa på. Oh. Okidoki, då kör vi en gång till. Då gäller det att hoppa över. Och sen då, ja, det vill bara fortsätta här egentligen. Ja, kan vi få den där? Yes, det kan vi. Ingenting högre upp får vi hoppas på. Oh, här gäller det ju att avaktivera den så. Okej, okay, vi kör väl bara vidare egentligen. Oh my god. Lite läskigt. Ska inte ljuga. Kommer vi ens klara det där? Nej, det gör vi inte. Kom igen. Så ja. Och så vidare. Då har vi en till checkpoint och... ja, det börjar bli lite svårare nu, så... Oh my god, vad händer? Oh, man kan gå... Oh, what? Oh, jag var inte med där alls. Man kunde tydligen gå på taket där, så det kanske borde tänkt på. Ja. Nu ska vi se. Då gäller det att göra så här.
Easy peasy. Hallå? Okej. Okay. Oh my god, där är en flashback tape. Det där kommer bli väldigt svårt. Men det ska väl gå klara, va? Förhoppningsvis. Okej. Okay. Ja, där har vi inte flashback tapen då, men det är väl där vi skulle få den liksom. Ja, ja. Så och så och så. Oh my god. Okej. Okay. Jag vet inte hur jag överlever där, men ja ja. Så kanske. Vi ska väl bara gå ner nu tror jag. Här är en till checkpoint och så har vi ett bonusrum. Intressant. Det verkar dock ändå som att det kommer bli ganska lätt att få den där flashback-tapen. Det kommer liksom inte vara överdrivet svårt, tror jag inte. För det svåra här är ju typ att få alla lådor, kan jag tycka. Vänta, vad är det där? Oh! Okej. Okay. Där måste vi ha en lite bättre plan. Jag kan tänka mig att vi måste liksom... hur ska vi göra det där egentligen? Åh, vänta, där uppe är det också grejer ju. Längst upp där. Okej, okay, så jag tror att jag har en plan. Jag vill typ göra något sånt här. Boom. Hoppa på den. Och sen sticka bort. Så ja. Och sen tillbaks då. Nu borde jag kunna ta mig över hit bort. Så. Kanske trycka på den där. Varför inte? Gör något sånt. Och denna borde vi kunna undvika typ sådär. Jep. Oh, nu gick de sönder. Det är inte säkert att vi ville det. Nu när jag tänker efter här borta. Nej, det där ville vi nog inte göra egentligen. Kom igen nu. Okej, okay. Oh, vänta. Ah, yikes. Kom igen nu då. Så, och så. Kom igen. Oh my god. Det där är svårt. Men jag tror inte vi klarar än, utan vi måste ju fortsätta lite till. Oh, yikes. Det där var läskigt. Okej. Okay. Då ska vi slå den. Och sen har vi dem också. Nu är det dock lite lådor kvar. Och jag vet inte riktigt var de är liksom. Men... ja, just det är de ju. Men borde inte de sprängts innan? Skumt. Sen har vi den här med. Oh my god, den gick sönder. Det där var nära. Ja, vi klarar. Nice. Mm. Då fortsätter vi framåt. Vi har bara några lådor kvar nu. Så det är ju nice. Oh, vad gör jag? Okej. Okay. Så kanske. Hoppa över hit. Hoppa över hit. Slå sönder den. What? Okej, okay, jag tror... ja, precis. Jag löste det där. Nu ska vi ta den då. Sen borde det vara någon sorts checkpoint. Trevligt. Åh, nej. Åh, nej. Det här kommer bli... okej, nej, det kommer inte vara jättetufft. Men det är ju lite... man måste ju tänka lite, så att säga. Oh, där har vi en låda med. Okej. Okay. Och nu är jag ju typ framme. Kom igen nu. What? Jag missade ju hur många lådor som helst. Det var ju lite skumt. Ja, vi får helt enkelt köra om banan. Och vi dog ju lite fler gånger än tre också, så det var ju inte så bra. Men nej, det är bara att köra om banan då. Och så får vi se om vi hittar resten av lådorna. Okej, okay, så jag vet precis vad jag gjorde. Och det är att jag hoppar inte på de här. Dem. Och då blir det problem. Så nu ska vi ha alla lådor. Så nu är det bara att klara av banan. Kom igen då. Yes, där har vi den. Härligt. Ja, 171 lådor fick vi. Och ja, fick vi alltså en gem till då. Men jag dog 11 gånger. Så vi kommer ju få köra om banan igen. Och framförallt så vill vi ha den här flashback-tapen. Så ja, det är bara att köra om. Oh my god. Yes, där fick jag den. Oh my god. Det där var läskigt. Men nu tror jag att jag har klarat det. Det är bara lite kvar nu.
Whoop. Ja, det där gör ingenting. Men då är det bara klar av banan då. Oh, gissa hur många gånger jag dog. Ja. Man får inte dö mer än 3 gånger. Och jag dog 4 gånger. Så det blir väl ännu en replay då. Oh my god. Nice. Jag klarade utan att dö en enda gång, så det var ju ganska nice, antar jag. Ja, alla 6 gems plus den där flashback-tapen också. Ja, det är rätt skönt. Det tog ungefär 50 minuter kan jag berätta, men det var väl värt det i slutändan. Det är ju rätt skönt när man väl lyckas, liksom. Så är det ju. Ja, då är det väl dags att köra flashback-banan också. Och den kan vi nog inte göra härifrån, så vi får nog gå tillbaka till förra världen och göra det. Det borde finnas någon flashback-grej här. Ja, då ska vi se. Replacement Considerations heter den. Så det är väl bara att hoppa in då, så får vi se vad som händer. Någonting roligt finns det nog. Let's see how this one goes. Mm-hmm. Okej, så jag tror vi ska göra något sånt kanske. This is the last bandicoot. If this doesn't work out, I'll have to change animals. Mhm, de där, ja, de måste vi ta på något annat sätt. Ja, troligtvis ska vi nog bara vara snabba liksom. Typ så. Det är ju, ja, det var inte jättesvårt. Nu ska vi se. Så kanske. Ground pound. Och sen upp hit, smäll bort dem. Ja, det där var svårt. Men det ska nog gå. Oj, det där gick inte klockrent, kan man ju inte påstå. Ja, det där är faktiskt riktigt svårt. Men troligtvis, ja, nu failar jag ju totalt. Troligtvis ska man liksom snurra bort de flesta där. Så ja. Och så vill vi gärna få bort de där nu. Alltså, man hinner ju inte det där. Tyvärr, liksom. Det finns inte en chans, känner jag. Oh my god. Oh my god. Det där var sjukt. Okej. Så jag tror det är något sånt där man ska göra egentligen. För att... ja, för att det ska gå smidigt, liksom. Okej, nu ska vi se här. Nu blev det svårt. Okidoki, jag lyckades med det där igen. Det var faktiskt, alltså, det var faktiskt inte så svårt. Det gäller ju att och vara med bara liksom. Okej, här borde vi kunna. Ja, inte så där då. Oh my god. Kom igen. Och så upp. Oh, nice. Riktigt nice. Hohoho. Det där var läskigt. Okej. Då ska vi se, nu gäller det att vara snabb på fötterna här, tror jag. Okej, så. Bort med dem där. Oh, det där var inte så smart, tror jag. Let's see, we have crocodiles, dingoes. If only I didn't have to choose. Tror ju liksom inte att det där kommer funka riktigt. Nej, det är lika bra att dö. Så kanske, okej, kom igen nu. Och så upp hit, perfekt. Nu har vi tid på oss att vänta lite här. Okej, så vi ska väl bara göra så. Upp hit, ground pound. Fotet framåt. TNT. Oh my god, ner. Fortsätt. Okej, ta dem. Och sen, oh, nej, vad nära. Kom igen. Okej, snälla nu. Yes, där fick vi dem. Hallå? Så, tack. Jag tror det var en bugg där. Att jag inte kunde klara banan. Men nej, så var det inte. Skönt. Ja, den var rätt svår, men jag tyckte ändå den var rätt rolig så. Så, ja men, kul bana. Då ska vi se. Då är det dags att avsluta faktiskt. Det tog, ja, lite mer än en timme. Men inte mycket faktiskt. Bara 2 minuter ungefär. Eller ja. Inte ens säkert det, för jag började spela in lite innan kanske. Ja, tack så mycket för att ni kollade i alla fall. I nästa avsnitt ska vi fortsätta då på nästa värld, eller
den världen vi är på just nu. Eller inte just nu på kartan, men den världen vi är på liksom. The Snacks Dimension. Och så ska vi klara av denna banan då, alltså Rush Hour. Så ja, hej då.